Hej, Andreas på bygghemma.se. Det här är en duschpanel från Bathlife. Det är en duschpanel som ingår i serien Orio. Det här är en panel med 3 stycken massagemunstycken. Det finns en handdusch och så finns det takdusch. Och sen reglerar man med den här ratten vilken dusch man vill ha vatten ur. Om man vill ha handduschen, man vill ha takduschen eller massagemunstyckena. Och så givetvis på av och kallt och varmt vatten. Det här är en trendig duschpanel med inbyggda massagemunstycken som ger en skönare dusch.